veckodagen, bästa veckodagen, bästa veckodagen, den är här nu. Bästa veckodagen, bästa veckodagen, bästa veckodagen, lyssna om ju du och jag lyssnar på en podcast. Du och jag lyssnar på en podcast med Filip Hammar, oh yeah, och Fredrik Wikensson, oh yeah. Då säger vi välkommen till Filip och Fredrik. Podcast finns på iTunes, Spotify, filipochfredrik.com och det luddiga Radio Play. Vi sitter i en hotellrums... Jag säger som det är, en svit. En svit har blivit så. På Göteborg, vi ska alldeles strax få träffa Håkan Hellström. Vi blickar ut över Kopparmärra som är någon slags... Är det någon slags hjärta av Göteborg man är, alltså det är lite speciellt då att Håkan Hellström ska komma hit, prata med oss om sitt liv och kanske om sin nya platta. Den är ju på gång. Ja, det är väl ingen slump att han kommer hit, men han har inte gjort intervjuer på ganska länge. Jag tycker det känns jävligt kul. Vi har ju aldrig heller, vi har gjort några intervjuer i podcast. Det är min farsa och Håkan Hellström och Arje Snickaren. Ja, och jag tycker att ja, det känns Skavlan har vi snackat om. Är han, det tycker jag, ni kan mejla oss givetvis. Och för vi tror att vi eventuellt kan få loss en intervju med Skavlan. Är det värt det för podcasten? Jag tycker att det vore trevligt. Mejla till podcast@filipochfredrik.com och tyck till om det. Vi ska väl innan Håkan är på väg hit, vi får väl, vi ska börja rulla på det när han kommer. Ja, det blir inte en traditionell podcast på det sättet, eftersom vi tänkte ge Håkan stor plats. Det jag dock skulle vilja bara kort prata om är fotbollsmålvakten Rami Shaaban. Det är lite oväntat, eller hur? Vad kan du säga? Vet du ens vem Rami Shaaban är? Jag råkar faktiskt veta det. Jag har sett honom fladdra förbi TV på sistone. Ja, så här, han brann en kort tid. Han var proffs i Arsenal. Lite överraskande. Han värvades, tror jag, som andra målvakt i Arsenal egentligen, men sen skadades första målvakten i Arsenal. Och det gav då Shaaban en plats som första målvakt. En slags den enes död, den andres bröd karriär. Och så brann han och var skitduktig ett tag. Sen skadade han sig allvarligt, jag tror han bröt benet eller någonting. Och där någonstans började karriären liksom gå lite ut för. Som för alla idrottare, det är inget konstigt i det. Sen gick han hem och så spelade han. Gick han, flög väl hem antagligen, och började spela i Hammarby lite grann. Du är säker på att han inte gjorde någon sån här Göran Kropp-grej och cyklade hem? Nej, men han flyttade hem till Sverige. Och det märkliga är ju att han spelade i Hammarby och levde en synnerligen anonym tillvaro. Och det är klart, en målvakt i Hammarby är ju per se ingenting som folk känner till. Och Rami Shaaban sitter heller inte på någon enorm karisma utöver det vanliga. Och han har heller inget, inte så att han är 2,5 meter lång. Nej, och han har ingen känd fru eller någonting. Utan han är en jävligt anonym fotbollsspelare. Ändå så är han uppenbarligen ett av de första namnen på alla så här tv-kastares listor över drömdeltagare. Vi har nu på väldigt kort tid sett honom i Maestro, de som såg Maestro. Inte många. Nej, Maestro var alltså den här man lär sig dirigera. Mm. Och sen så i SVT. Sen var han med senast i det här, ska vi kalla det haveriet ändå? Ja, det gör vi. SVT:s nya fredagsunderhållning, Hela Sveriges fredag. Det är någon slags, det är ganska det har ju alltså tagit över På spåret slotten 20.00 fredagar. Det är ju någonstans paradnummer för SVT:s. Alltså, jag har sett för lite för att kunna, det är dumt att bara kalla det för, jag har läst om det. Men det man ser så känns det ju väldigt gammalt i alla fall. Det är idén bakom programmet är ju att det är två lag som tävlar, och som alltid när det är SVT och helg så tävlar man inte på riktigt, utan man har tävlingen i någon slags motor bara. Lös och ledig på bedömning. Ja. Det ska alltid vara Peter Kjettman som säger du får 2 poäng för du det. Du får det extra. Ja. Och sen så är det då, här är ju då Sverige som är någon slags fond till alltihopa. Det är ett kugghjul eller sånt här lyckohjul som snurrar i form av ett knäckebröd. Det är älgar i dekoren. Det är väldigt mycket Sverige bakom de tävlande, som då leds av två programledare. Per Andersson, komiker från Göteborg, och Annika Andersson, komiker från Tidvarberg. Ja, nere i en del av buske Sverige, ja. Tror jag man får säga. Och de har medtävlare i sina lag, och så är det varsin jättekör bakom. Och så bryter då, eller brister, de tävlande plus hela studion ut i sång. Det är så ska det låta, möter Digilu eller vad fan som helst. Kan man säga.
säga. Och det här var ju också ett engelskt format så, och som skulle letts av komikern David Walliams, som brukar karakteriseras som inte den tjocka Little Britain utan den andra då, som är lite mer anonym. Och den tjocka, han är väl lite av playen av de två, tror ja, jag, på det kan man sätt. Säga. Den andra killen är ju skallig, ser lite märkligare ja. Ut helt enkelt. Walliams är ju ganska snygg. Har också simmat mycket, va? Han simmar ju för välgörenhet. Han simmat hela Themsen. Sånt där är britterna bra på, den typen av projekt. Att jag springer 9 maraton på 9 dagar, pengarna går oavkortat, hur man nu får in dem till Sahara och så vidare. Humor ligger de också varmt om hjärtat. Humoristerna i England används väldigt flitigt i såna välgörenhetsprojekt. Jag vet, när man flyger British Airways så är det varje gång går de runt med någon jävla hatt och säger att Comic Relief eller vad det heter. Det är oerhört stort där borta. Det där ligger vi efter i Sverige, vi som sysslar med underhållning. Vi har ju en humorgala i Sverige. Jag fick precis ett mail där de frågade om vi vill vara med i den. Det kommer vi kanske inte att vara. Nej, vi kommer tacka nej till det. Ja, det är för att det finns kanske ingen tradition aldrig. Vi gör våra egna grejer helt enkelt. Men intäkterna för vår livepodcast gick ju till Amnesty International och så vidare. Någonting gör vi ju. Men ja. David Walliams skulle leta den brittiska motsvarigheten till Hela Sveriges fredag, hoppade av kort före premiären, för han anade att det här programmet var inte riktigt vad han ville att det skulle bli. Och kanske är det så även i Sverige. Det är väldigt lättsamt. Och där är då Rami Shaban. Rami Shaban är med där. Han var med i Maestro precis innan. Och nu med premiär, hade det väl i veckan tror jag, Kändishoppet på TV3, på TV3 som är kändisar hoppar, lär sig simhopp. Där är han också med. Ibland blir ju program, vi återkommer till det här med Shabban, ibland kommer ju program som blir en symbol för en strömning i samhället. Man säger det här, Big Brother när det kom var ju väldigt typiskt. Okej, nu har dokusåporna funnits ett tag. Det här är väl ett tecken i tiden. Ska samhällstyckare då och debattörer tycka. Och kändishoppet är ju då för många symbolen för, jaha, är det det här det har blivit nu? Ska vi sitta och se med kändisar och simhopp? Är det så att vi går i mål med den här genren i och med kändishoppet? Det kan mycket väl vara så. Att det här är det sista, det kan gå väldigt bra. Mm. Det kan vara många som tittar på det, men där, jag förutspår att det första programmet kommer att ha minst 600 000 tittare. Det har ju sänts vid det här laget. Ja, men då kan ju folk avgöra det. Då kan de avgöra det. Det är som om de lyssnarna här nås av tittarsiffror, det är jag inte säker på. Men vi går i mål kanske. Och då är då vi går i mål, och då är alltså Rami Shaban med i det här, och han har varit med i allt, och det är bara egentligen en observation, men det är väldigt lustigt hur det där går till, hur man blir en dokusåpadeltagare utan att ha varit någonting alls. Men det är ju naturligtvis en ganska, han får ju betalt över, ja, man ska absolut inte ifrågasätta Rami Shabans motiv, men det som är intressant är varför, jo, är man han... kan ifrågasätta kastarens motiv. Ja, men varför är Rami Shaban då drömdeltagaren i så många olika program, för han är ju överrepresenterad. Ja, men det är ingen som är med så mycket. Glenn Hussein känns det som att han har varit med mycket också. Mm. Det är kul, mitt liv är ett skämt. Han tackar, jag var ju med, jag är också med, han är också med i kändishoppet. Och han fick frågan, varför tackar du ja till det här? Vilket ju är en fråga som inte riktigt behöver ställas, för han tackar ja till ganska mycket. Ja. Det är inte som att liksom Rodriguez från Searching for Sugar Man har ställt upp i kändishoppet. Det vore något. Det vore något. Det skulle inte funka alls dock. Rami Shaban är en bättre deltagare än Rodriguez. Ah, inte just nu. Rodriguez är så skör också, det skulle kunna gå illa. Men då säger Glenn Hussein, ska jag vara med i något, då ska det vara något som är på riktigt. Vilket är fascinerande svar. Ja, men det han menar ändå är, det här är ju, han lär sig något på riktigt och det är lite farligt. Ja. Men ja, nej, där tycker jag att han har rätt. Ja, det tycker där är men kändishoppet är ju bland det mest obehagliga, tror jag, du kan med av den här typen. Det är också därför vi går i mål. Jo, men du tycker att det är obehagligt. Men det är för att det finns ju ändå svensexor där folk på en timme lär sig göra en volt från tian. Det där är en väldigt snabb tillvänjningsprocess. Jag skulle säga att jag på en timme skulle våga volta från tian. Skulle du? Ja, verkligen. Vad härligt. Nu så kommer det alldeles strax knacka på dörren här. Vi ska bara säga kort att dagens podcast sponsras av Pantamera. Vilket kommer titt som tätt som sponsor till det här programmet. Och att återvinna en hit i deras parol. Och det finns på deras sajt nu. En tävling där man kan gå in. Och om man vinner den tävlingen så kan man då bli producerad av namnkunniga hiphop-producenter. Och det är väl någonting att sträva efter. Ja, det är väl härligt. Jag gillar alla de som gör det möjligt för oss att göra den här podcasten. Och då är det Pantamera ett av dem. Nästa vecka kanske vi sponsras av Rami Shaban. Eller Rami Shabans kastare kanske. Och nu kommer Håkan Hellström alldeles strax. Känns det bra? Är det någonting du vill snacka med honom om? Ja, men jag hoppas på ett löst och ledigt samtal som organiskt flyter fram utan regler. Det är så du vill att livet ska vara. Jag vill att livet ska vara så, men jag tror också att Håkan gillar det. Det är nog inte lönt att sätta sig med några cue cards i handen och bränna av massa saker, utan Håkan ska avnjutas i en avslappnad diskussion om ditten och
datten. Ja, det är det man gillar. Det kan man säga, det är en ny platta på gång, ny singel som släpps idag och så vidare. Så att han är på gång. Men det här känns ju mäktigt. Det här är ju fan den första intervjun han kommer med. Ni ska fan känna er privilegierade nu, kära podcastlyssnare. Och om ni har hittat till den här podcasten via Håkan-intervjun, om ni egentligen avskyr oss med Hilder Håkan, fortsätt lyssna på den här podcasten. Den kommer ut varje vecka. Mycket roligt snack om ditten och datten. Nu breakar vi och sen så kommer han. Ska vi lägga på lite pausmusik? Vi lägger på någon gammal Håkan-grej. Atombomb. Nah. Va? Ska vi lägga på det? Nej, men det är kanske någonting som man blir ännu gladare av. Som bygger förväntningar och gott samtal. Jag gillar ju långa vägar, kan vi köra? Melodifestivalen är precis avslutad. Det här är första året för mig när jag har sett nästan alla deltävlingar för mina barn vill se det. Har du sjunkit ner i det där också och sett alltihopa nu? Ja, jag har ju inte sett Melodifestivalen sedan 84 när Herreys var med. Mm. Jag gillade verkligen Herreys, de var grymma. Men förra året så var första gången, då såg jag några. Den här gången så tror jag såg varenda en faktiskt. Och det är ju barnen som driver på en. Vad känner du som artist då? Sitter du och bedömer låtar eller tänker du paket? Nej, jag sitter och jag har fått en sån här iPad nu. Precis, jag sitter och kollar på andra grejer med, på den. Men inte nej, jag sitter inte och följer, jag orkar inte det. Jag orkar inte hålla upp uppmärksamheten så länge kring en sån grej. Jag tycker det är så himla tomt. Men det är roligt när det blir någon freak, någon konstig artist som... Jag gillar när det är udda figurer. Johio, eller vet han? Johio. Ja, men det är så tillrättalagt allting och jag är inte så intresserad av tillrättalagda grejer. Vi såg gamla klipp från Melodifestivalen, och det gör väl många. Men när man ser Kenta komma in och vara med... Ja, men det tycker man ju om. Ja, för det var ju originalitet på riktigt. Ja. Den intervjun som Lennart... Bengt Bedrup gör med honom efteråt. Bland finaste intervjuerna jag har sett någonsin. Det bara strålar värme från Kenta och den stele Bengt Bedrup. Vi har pratat lite om JJ Johansson som kommer då och försöker med någon slags boulevardpop och sjunger om Paris och sånt. Det tyckte jag om, just för att det var helt chanslöst. Nej, men det var, det finns på barnprogram, så finns det sån här vad heter det? Där de kör med pappfigurer. Mm. Och så har de olika karaktärer på de här snubbarna. Alltså här kommer trubaduren, här kommer liksom hårdrocksbandet. Mm. Och så är det små så här dockor liksom. Mm. Och de blir lite karikatyrartade nästan. Mm. Och Melodifestivalen påminner väldigt mycket om det. Mm. Det är barnprogrammet. Mm. Och det är samma grej, det finns en typ av varje. Ja. Här kommer den medelålders kvinnan som sjunger om skilsmässa liksom. Här kommer gubbarna. Ja, här kommer gubb liksom, slemmet. Ja. Här kommer popkillen med dansstegen och det är roligt att det är så. Men kan man, vi har pratat om det här tidigare i podcasten, jag och Fredrik, eller jag föreslog att det skulle finnas kreddagis. Det vill säga föräldrar som tycker att de har bra smak placerar sina barn i samma dagis och barnen får då konsumera bra grejer. Det vill säga Smiths och sånt där när de är kanske 4-5 år. Istället för Sean Banan. Det började väl i att du, Fredrik, artikulerade problem. Det är helt omöjligt att skydda sina barn från dåliga grejer på något sätt. Kan du också känna det ändå när man tittar på Melodifestivalen? Ja, det blev det här ändå, även för min familj. Ja, lite faktiskt. Ja, lite så känns det. Men samtidigt, jag älskade Melodifestivalen när jag var liten, så jag är inte orolig. Jag hämtade mig rätt bra sen, tycker jag. Mm. Jag tycker inte heller att det är något fel i att tycka att det är bra. Nej, det är inte jag heller, ska jag säga. Men ibland så kan man ju... Men, det finns så mycket annat som är så jättebra där ute också. Ja, absolut. Jag förstår ju verkligen vad du menar. Man får ju kämpa med att hitta man vill ju att de ska digga grymma grejer så här. Men som jag lärde mig ju hela herrejsdans och sådär, och sen kommer Smiths och kör över den ändå i tonåren när finnarna kommer, så jag är säker på att han kommer om han brås på mig och har mina gener, så kommer Smiths rädda även honom. Jag kommer ju också helt landa in i Melodifestival på sikt. Jag ska inte tro att jag kommer vara bättre på att mata mina barn med
cred-grejer. Nej, jag tycker också det är roligt det där. Fan, man ska inte försöka kämpa emot eller något. Man ska bara släppa efter. Det är kul det där. Det är jävla cirkus alltihop. Men det är inte, det handlar inte, det är ju en sport. Är det inte det? Sport. Ja. Ja. Har du blivit erbjuden att vara med? Ja, ingen aning faktiskt. Sånt når inte det. Förmodligen inte. Sånt når inte Håkan upp i Babelstornet. Det stannar på fjärde, femte våningen. Det stannar på femte våningen. Det är som dödshot, det stannar och någon annan rensas bort. Nej, jag tror att de som har lyssnat på mig och de som lyssnar på Melodifestivalen, jag tror att alla är rörande eniga om att jag inte ska vara med där. Men du är det måndag och sitter i Göteborg som sagt. Och din singel har precis då recenserats idag. Du har fått fyra getingar bara, va? Ja. Och vi har fått lyssna på den och tycker den är toppen. Vi kommer att spela den i slutet av den här podcasten. Det är här någon slags premiär. Hur skör är du? Nu börjar det bli dags att bli bedömd igen för första gången på 2,5 år. Hur orolig är du då? Om du skulle fått en geting idag så hade det varit någonting annat ändå. Ja, absolut. Man kan ju säga att man, så länge allting går bra, så kan man ju säga att jag inte bryr mig inte det allra minsta. Så här, det är väl när man blir sågad som man verkligen ställs på prov om man bryr sig eller inte. Jag bryr mig ju givetvis liksom om vad jag får för reaktioner, annars skulle jag inte göra det här. Men när du får då fyra, vilket är så här skönt, bra indikation, det här, ja, det rullar fortfarande tåget. Och hur nås då? Mässar de från skivbolaget och gött fyra? Eller hur får du reda på det? Ja, precis. Så är det. Ja. Exakt så är det. Och vad var det när du fick mässet? Ja, då satt jag med Ulf. Och, vem är Ulf? Ulf. Det är min gode vän, ja. Ulf. Och nej, men Ulf bokar våra spelningar och sådär. Så jag satt med honom och nej, men man vänjer sig också lite, som tur är. Man blir ju lite sådär van vid att man ska få kritik och att man ska bli bedömd. Men du är ju ganska unik. Vi har ju aldrig hymlat med att vi älskar din musik. Och vi pratade om tidigare om du är den viktigaste artisten för oss. Lundell är där och nosar. Oasis är där och nosar. Det är några som är där och nosar liksom. Men du har ju, det som är unikt med dig ändå, från 2000. Ja. Jag får verkligen, ja, vad fan. Roligt att höra. Ja, men det känns oerhört svårt att börja kommentera, ja, sånt. Ja, rinner. Drick mer sprit, ja, nu bara. Ja, jag får bara, nej, men det jag skulle komma till, det som vi är så impade av, alltså sen du debuten 2000, så har du har ju aldrig fått annat än riktigt lovord. Har du blivit liksom att konsekvent ge ifrån sig bra grejer, har du ju ändå gjort. Har du nått som en överkorsad geting? Det har du väl inte? Nej, men jag tror att de som lyssnar mycket på musik och liksom är recensenter och jobbar på det där, eller jobbar med det där, de är så insatta i musik att de har ett bra koll på vad som är bra och dåligt. Men där jag får mycket skit, det är från folk som inte jobbar som recensenter, som tycker att man ska sjunga som Carola och Tommy Körberg. Alltså, folk som menar att musik är en prestation, en sportgren där man måste liksom låta på ett, det finns, ja, en mall för hur man ska låta. Prestation, alltså det är en idrottsgren där det inte handlar om känsla utan om att huruvida du gör det skolat och enligt teknikens alla regler, alltså sångteknik och fingerfärdighet. Är det komplicerade grejer, alltså, men det där handlar ju mer om sport nästan. Förlåt mig parallellen att jag tvunget ska hamna i den då, men det är lite grann som i filmen Don't Look Back, när Dylan blir intervjuad av Time Magazine och så säger reportern att operasångaren Caruso har ändå bättre röst än Dylan har. Och det är ju den samma sorts. Det där är Melodifestivalen lite grann. Och sport är ju underbart, så varför skulle inte Melodifestivalen vara det? Men det är något annat. Mm. Men kan du känna dig nästan, bevisligen har du gjort fantastiska grejer, men att du nästan, jag snackade med någon kompis om dig, som man gör ibland, och då sa vi fan, det hade nästan varit roligt om du gjorde en platta som var så svår så ingen begrep den. Förstår du mer att skulle det nästan vara nyttigt att göra något skit för att sen nå upp till toppen igen? Det blir väl tråkigt att vara på toppen också, tänker jag. Ja, men förstår du mer? Nej, men om bara gör så här, nu har Håkan Hellström sett en platta, den är obegriplig. Det hade jag tror jag nog hade gillat det nästan. Ja, jag vet inte, men en del tycker nog att det är rätt obegripligt. Du vet, men samtidigt, jag är ingen sån komplicerad snubbe. Jag älskar ju melodier och kärleksförklaringar och sånt där. Jag har ju ingen så här
jazzkille som måste de göra en femtaktslåt liksom. Och de som gör de här verkligen märkliga plattorna, de är oftast, det blir oftast en konsekvens av knark och sånt där, tror jag. Att jag såg någon dokumentär om självgodhet. Ja, men också med en dokumentär om Queen, när liksom Freddie Mercury flyttar till Berlin och de andra i bandet är så trötta på honom, och det blev ju också en skitplatta när han har snöat in på någon slags disco i Berlin. Och där dör väl Queen, tror jag, i princip. Så det är... stod de 85 på Live Aid. Ja, det gjorde de väl, men just It's a Kind of Magic är en grym platta i för sig sist. Eller jag minns den som grym, jag lyssnade skitmycket. Ja, men det här var någon, även någon jag vet inte riktigt vad det här, men det var, man skildrade, de skildrade sig intervjua Brian May och säger, ja, vad skulle vi göra? För de hade också, Fred, de kunde inte göra Queen utan Freddie Mercury, riktigt, antar jag. Nej. Men apropå det här med kritik, jag kan tycka ibland man har lyssnat på dina... Jag tycker du vet ju att du är älskad, eller hur? Av så många ändå tycker. Men ändå tycker jag så här, i många av liksom texterna ändå att det ibland sipprar igenom en viss så där att du blir ledsen om folk snackar skit om dig, och att du förstår vad jag menar. Ja, men det blir klart att man blir det. Vem blir inte det? Men det är ju lika skopor hat som kärlek, tycker jag. Jag tror nog att de där väger upp varandra rätt mycket. Men det är inte alls så att alla tycker, det vet ju ni som lyssnar nu, att så är det ju inte. Nej, men jag vet ju också att alla, det är klart att alla inte älskar dig. Men det jag menar att det är ibland att man, jag tycker jag sett i texterna ibland att man fattar att det verkligen sårar dig. Men du kommer ju få frågan på, i och med att du sjunger, du är 39, men du har tappat självförtroende, sjunger du i den här nya singeln. Ja, ja. Men känner du det som att du alltid har tappat självförtroende? Eller har det varit värre den senaste vändan? Det är lika bara att du vänjer dig vid de här frågorna. Ja. Det kommer att komma en hel... Nej, men alltså det där är ju, det är ju mest en låt som, det är en idé till en låt. Man sjunger ju inte alltid om sig själv så där heller, utan jag fick ju bara en idé om att göra en låt om att elden från förr, som man ju alla känner. Ni minns ju hur det var att vara 16-17, man var ju osårbar. Man fattade inte riktigt att man kunde dö. Om man skulle bli påkörd av en bil, så hade man svårt att föreställa sig att man kunde dö. Och det där liksom, med tiden så förstår man att allt är förgängligt, och att någonstans så inser man det, att det inte är så riktigt. Och låten handlar om det mest, och att man ska ändå brinna. Fortsätta försöka hitta saker att brinna för. Kan du vara nostalgisk? Ja, men ska du bara förklara för lyssnarna. Håkan grimasera nu. Du tror inte det är jättebra, Håkan. Det var ett jättebra svar. Vad är det? Var ja, det? Du ska, nu kanske du... Otroligt, 5+. 5+. Eller 5 getingar. 4 getingar. Lika bra som singel. Ja. Men du, kan du romantisera den där 16-17-åringen... Jag har ju en tendens att göra det, tror jag, väldigt mycket. Jag vet inte, jag håller på att bli nostalgiker, tror jag. Jag tänker mycket på hur sorglöst mitt liv var om jag spolar tillbaka bandet. Jag behöver inte spola tillbaka till 16. Jag tycker det var rätt sorglöst när jag var 25 också. Eller är du en var sak av sin tidmänniska? Ja, lite faktiskt så, på det sättet. Att, jag tycker lite att det är bättre, att det blir bättre och bättre, faktiskt. Jag tycker att det känns... det där tonåren och så är någonting som jag inte gärna vill tillbaka till. Gärna till 12-årsåldern. Innan då var det så jävla sorglöst. För då började man ta på sig kläderna. Stand by me var det ju hela tiden. Fast man hittar alldeles för få lik. Det är det enda som är enda man saknar. Hur mycket man än letade. Men, nej, men det då tonåren var det en skattjakt på något sätt. Första kyssen och liksom första fyllan och cigarettblåset och kärleken och allting. Hur var din första fylla? Spårvagn in till först gräslänten i Majerna där, och så folköl, och sen den första fyllan var nog spelad, tror jag. Jaha, berätta om det. Nej, men du vet att man ser att alla andra börjar bli fulla och man själv inte har vågat eller... Men man tycker ändå att det är rätt bekvämt att ragla runt så där och våga närma sig flickan. Men kan det gå en... Kan du tro att det ligger i din person... Eller alla som är bra på att skildra någonting, om det är en författare eller om det är en låtskrivare, då är man ju bra på att studera hur andra är också. Att det kanske är typiskt en skildrare att första fyllan är att man lite tittar på hur de andra är. Ja, precis. Förlåt, nu hänger jag inte med där riktigt. För jag kom på faktiskt nu när första fyllan var. När var det? Det var på Södra vägen uppe i någon lägenhet, så hade vi köpt lite folk eller så, men... Där fick jag smaka gin. Ett så här halvt glas eller någon upp.
och jag drack det och så liksom satt jag på spårvagnen hem sen och dräglade, rann saliven från munnen. Och John, min kompis, får hjälpa mig hela vägen hem till dörren. Och så när han går in där så var det, sitter morsan och farsan såklart vid tvn och tittar där. Och så bara, ja, hur var det? Jo, det var bra. Jag är lite sött. Jag går nog och lägger mig. God natt! Ni vet, ja. Ni har dratt den också säkert. Ja, jag spydde ner. Jag är lite sött. Jag ska nog gå och sova lite. Man pratar som extra tydligt, ja. Man försöker. Åh, vad trött jag är. Jag somnade på toaletten, spydde ner hela toan och bara gick och la mig. Ja, men jag kommer ihåg den kärleken jag fick av mina föräldrar den morgonen efter att det inte var... Jag kan tänka mig många upplever någonting jävligt... Alltså väldigt föraktfulla föräldrar som blir jävligt förbannade. Men det, vem fan vet hur man själv kommer vara. Jag kommer längta efter det där. Det kommer bli så härligt. Jag kommer börja ställa frågor och sådär, du vet. Hur gammal var du då? Första gången 14 var väl, tror jag. Nej fan, jag var 12 första gången. Oj, ja, 12. Men sen var det ett stort glapp. 12 år och så Fredrik fortfarande bredvid sina föräldrar i sängen. Ja. Det var någon häxa då, 12-årsåldern. Första kyssen då, kommer du ihåg den också? Ja, gud ja, verkligen. Glömmer aldrig. 12 också, sommar i ett tält. Herregud. Johanna heter hon. Johanna. Undrar om hon tog vägen. Berätta om kyssen då. Var det hennes första kyss också, tror du? Nej, gud nej. Hon hade tydligen hånglat med Jojo veckan innan. Och Jojo gick i fyran eller någonting. Och Johanna gick i åttan, tror jag. Hon hade hånglat med någon som gick i fyran. Så då fattade jag att det var fritt fram liksom. Eller att även jag kunde få. För det var för tjejen, det var ju så mycket äldre än killarna. Ja. Om man schabloniserar. Att då en tjej i åttan, när jag går i sjuan så ser jag tjejerna i åttan framför. De var ju väldigt stora då. Ja. Att då en kille i fyran får hångla. Det säger någonting om både Jojo och Johanna. Ja, vilken fantastisk person Johanna. Ja, verkligen. Alltså, underbar människa. Läppar, ja, verkligen. Ja, så kände jag i alla fall. Och då fick jag lov att kyssa henne veckan efter. Och för mig var det himmelriket som öppnade sig i flera bemärkelser faktiskt. Du var också 12 då, eller så? Hur gammal var du då? Ja, 12 år. Tält. Vi sov över på Jerrys tomt. Gick det elektriska stötar genom hela kroppen? Ja, det gjorde det. Det var... Jag blev helt tokig alltså. Jag började med att jag pussade den på hela ansiktet så här, överallt på ansiktet. Och så tog hon tag i hakan alltså, ni vet, som en film nästan. Och så sa hon: "Nej, inte så. Så här." Och så förde hon min liksom mun mot sin. Och så kom ju tungan ut då. För jag hade ju bara sett filmer när man inte liksom såg tungan. Nej, men Dallas och så, du vet, de pussar. Och så pussar de mer och mer och så klipper de till en annan scen. Mm. Så man vet ju inte vad som händer därefter. Men Johanna förde in sin tunga i min mun, vilket gjorde mig helt förbryllad. Men gud, vilken känsla det var. Ja. Då fördes min ormtunga, förstod blixtsnabbt. Du fattade direkt hur man skulle göra. Ja, visst. Det känns... Åltungan mötte hennes tunga. Och då förstod jag direkt. Skiffret liksom var tydligt direkt. Och jag... satt igång där. Men livet känns som att livet när det ska summeras någon gång, så det kommer man kommer kunna fokusera rätt mycket på första gången man gjorde det, första gången man gjorde det. Alltså, det är milstolpen i livet när allting sker för första gången. Jag vet inte vad som var efter kyssen, det var ju första ligget såklart, och sen det var ett 8 år mellan för mig. Alltså lång ställtid mellan kyssen och ligget. Ja, men det är ju härligt. Men från 10 första kyssen, 18 första ligget. Ja, men gud, samma för mig. Jag fick vänta tills jag var 22. Nej. Först. Jo, typ alltså första kyssen, sen kom tonåringen. Ett decennium mellan första kyssen. Ja, ja, alltså när jag började spela i band typ. Det var då, innan var ingen intresserad. Ingen. Det var 22 typ när du blev av med oskulden. Ja, typ 20. Gick du inte noja över det då? Att det inte hade skett? Jo, för fan, det var ju det enda jag tänkte på genom hela tonåren, var ju fantasier liksom. Det känns som att det är mycket karismatiska kompisar också, såna här Theodor Jensen-figurer som fick ligga mycket som helst. Alltså det känns ja, han kunde ju spela, han såg ut som en grekisk gud liksom, med lockarna där, och ju, spelade ju klassisk gitarr, massa av de här. Han förde ju tjejer på löpande band i lägenheten där, men jag kunde inte spela gitarr, jag kunde ingenting.
du vet. Vad försökte, vad hade du för grej som du försökte köra med då? Så maracas. Ingenting. Ja, maracasen, ja. Ja, man hade ju så tonåren är så himla underbar. Man får gick runt här på avenyn med maracas och lirat. Man försökte få folk att titta på på olika sätt, men det gick ju inte. Titta, där kommer den här maracaskillen. Maracaskillen. Oskar, Kalle, Sven, det är några grabbar jag känner. Är du inomhus mycket? Ja, ganska mycket. Ja, men jag skrattar. Nej, jag tycker det är en bra fråga. Det är ganska konkret fråga. Ja, jag har bara aldrig hört den tidigare. Ja, men det är en gnistrande dag ute här. Väldigt många som var här med en promenad på stan. Men du gillar det, så du sitter inne. Ja, jag sitter gärna inne. Ja. Jag tycker om en promenad också. Jag skiljer mig nog inte från någon annan där. Men har på något sätt framgångarna påverkat dig på så sätt att man blir lite mer, det är skönt att vara för sig själv? Med att det är så stort emellanåt och det exploderar på alla sätt. Nej, jag tror inte det faktiskt. Det nej. Nej. För dels så är det inte så himla stort som du. Nej, men tack, Filip, det var vänligt av dig att du försöker. Nej, men jag förstår. Nej, okej då. Det kanske inte är superstort, men ändå jag kan ändå tänka mig att framgång på något sätt påverkar den, att man kan bli lite fucked up ändå av det. Att det är jobbigt liksom. Du har ju blivit ja, nej, jag kan nog svara mer Filip, på den frågan. Filip, vi är inte i närheten. Det är inte så att vi sitter och lurar oss själva här. Men Filip i höstas gick igenom en slags kris när du satt och sa saker som: snälla, gör mig mindre känd någon. Och att du trodde att folk skulle mörda dig. Men det här är inget jag sitter. Jag inser ju att på många sätt är jag privilegierad och har ett trevligt jobb, ja. Och jag ska få skylla mig själv. Men vissa, men du blev det här är sjukt att prata om. Nu låter det så, det känns bara att jag sitter och gör mig mindre känna. Men vissa, fan, det är vissa dagar man sitter och någon tittar och tänker, och det är assnälla människor som man har själv tvingat sig på dem med att dyka upp i TV och överallt. Men det kan ändå vara en oskön känsla bara. Jag fick ju också en känsla av att jag tyckte att folk skulle döda mig överallt när jag satt på tåg och sen nu tar han fram en kniv här och skär halsen av. Jag vet inte vad det tar. Det kanske är narcissism. Jag vet inte. Det. Men det finns ju många dårar. Onekligen gör det ju det. Kolla på alla forum liksom. Folk är ju helt sjuka i huvudet där ute. Eller en del i alla fall. Så det är inte helt konstigt att du tänker så. Men så är man lite skör. Men nu jag vill ju verkligen poängtera det, så att jag sitter och tycker att jag är någon genom att säga gör mig mindre känd. Verkligen inte, men ibland så är det bara det är ett val, det är oåterkalleligt på något sätt. Det är klart man kan sluta så här bara allting ut, men det är ju ändå det där att inte fan vet jag, man vill ju vara trevlig också. Jag antar att det är massa människor som vill prata med dig. Men framförallt i den här stan, ja. Tänkte jag på, eftersom du har blivit lite symbol nu. Det finns ju en göteborgare på generation som blir den här stora göteborgaren. Nu är det Ralf Gyllenhammar här och nosar. Får vi se hur det går. Ja. Men känner du en press att folk vill att du ska vara lite att just när du är här och sådär? Nej, jag kan inte möta er där nästan alls, känner jag. Jag tycker att det är rätt lugnt. Jag förstår ju där, Filip, men vad du säger. Men jag tror att ni är lite i en annan kaliber vad gäller sådana saker, för att ni syns i rutan liksom, och då är det ju mer, jag gör ju inte det. Jag tycker att vår affärsidé, om det finns någon, är ju tillgänglighet nästan på ett annat sätt. Jag tror ni har en liten annan upplevelse än jag faktiskt, lite andra erfarenheter så. Vi kan inte prata om det. Nej, men jag tror också att folk kanske har lite större respekt. Oss kan man bara, och för mig kan man bara traska fram till hela en öl i håret på. Man vet att det är, nej, fan, ingen stor grej. Det är helt oacceptabelt ju. Men det är ingen som har gjort det. Nej, du lärde ju folk att det är ett beteende. Du inspirerar människor här nu. Det är okej, hela en öl är fint. Alltså det här vet de tidigare. Värst var det någon bet mig i röven en gång på krogen. Så att det började blöda genom mina jeans. Men det är det värsta. Annars har det. Nej, men vad fan, det här är lite hemskt att prata om. Ja. Men jag mår bra. Ja. Jag bara tycker inte, ja, jag vet, jobbigt. Jag vet. Men det är ibland man kan tycka att det blir overload på något. Ja, ja, det kan jag förstå. Jag menar, det är du bra på att laga mat? Nej, jag älskar att laga mat, men jag är jättedålig. Jag följer recept slaviskt. Men jag tycker verkligen om att laga mat. Jag gillar det. Det känns som att du tar ju in i musiken, tar du in intryck utomlands och sådär. Känns det Sydamerika och sådär? Ja, jag kan inte ta in det i mat. Inte alls? Grejen, nej. För det känns som att hela Sverige nu testar nya kryddor och sånt. Alla utom jag, förvisso. Men det är kryddor och det är limegräs och sånt. Men du kör mer husman då, eller? Men om jag har ett recept sådär och så liksom, så följer jag ju det slaviskt. Jag älskar så där. Att följa och liksom verkligen följa punkt och pricka. Men om jag liksom känner att jag börjar få lite koll på det här, då kan jag sträcka mig efter typ improvisera lite. Japp, chiliburken. Men jag är väldigt nervös här. Två, kanske, och är det två stycken liksom
knackningar där, då känner jag mig som en liksom riktig så här TV-kock liksom. Ja, du gör. Ja, visst. Så det... Och så när du serverar så väntar du på reaktionen här, att någon ska säga, vad Håkan, vad har du gjort? Vad är det där extra? Det är någonting extra, extra som har hänt. Ingen känner någonting, det är helt smak bara... Men har du någon paradrätt då? Något du aldrig misslyckas med? Nej, jag vet, jag, det är ju det där spagetti och köttfärssås då, som jag liksom med två extra chilistötar. Ja, precis. Jag älskar att laga mat, och det är mest jag som gör det hemma faktiskt. Men det är, men jag trivs väldigt bra med det. Jag vill göra det. Och jag lär mig hela tiden nya lite så här tricks. Man kan det här med potatisklyftor i ugnen och så. Ja. Det är det nyupptäckt. Eller ja. Gör du något speciellt med dem, eller är det att överhuvudtaget gör dem? Att göra dem. Men kör du timjan på och sånt? Japp, timjan kan vara gott. Ja. Havssalt. Nej, nu låtsades jag som att jag visste att timjan, det gjorde jag egentligen. Alltså, jag vet inte, jag tror att timjan är japp, så att man kan säga. Ja, men ibland timjan. Det känns som den här lite längre växten, va? Som man lägger på. Squash. Squash, har du också det? Nej, men jag vet inte längre. Det är väl liksom, ja, jo, men det är väl du. Men squash är ingen krydda. Squash, det är en grönsak. Ja, det är en sån där grön, svart så grej. Nej, det är auberginen. Aubergine, jag älskar att om du hade sagt så kryddar jag gärna med lite squash och sprinkla lite squash. Tänker du på det här med att åldras som artist? Vad folk har gjort när de är vissa åldrar, och om du läser vad Neil Young har gjort, om ja, du läser det hans bok. Ja, det är säkert alltså. Jag kan ju rockdramaturgin utan och innan alltså. Unan och intan. Ja. Men vad är det typiska för en 40-årig man då? Det är ju släppa en skilsmässa. Nej, men det är Keep on Rocking in the Free World som gäller då. Han var typ 40 när han gjorde den kanske. Ja, sånt har han hört. Sen det är den perfekta 40-årslåten. Ja. Det är bara ånga på då liksom. Fyra getingar. Det är fyra getingar. Ja, det är fyra getingar. Grym den låten. Ja, kör den nu. Ja, vi lägger in lite. Det är några sekunder där. Är den också lite pajig? Ja, nej, men den är bara skön. Han bara släpper ut energin och låter det flöda. Men är han ironisk med det här med Free World? Det var väl Reagan, driver väl lite med det? Det är väl hans Born in the USA-tänk på något sätt, är det inte det? Sarkastiskt. Ja, det måste det väl vara. Ja. Det... Han var ju sur över... Jag orkar inte gå in på det. Jo, eller kanske... Vad var han sur? Ge till Ian Iliang 20 sekunder. Okay. Vad var han sur på? Nej, men det tar för lång tid. Han var ju inte anti-Reagan... Han var irriterad på att alla trodde att han var anti-Reagan. Och han gillar inte när folk liksom, jag gillar inte heller sånt när folk i sin osäkerhet liksom tar saker för givet typ, och liksom klamrar sig fast vid någonting som blir en norm till slut, som att Håkan Hellström inte kan sjunga exempelvis. Jag tycker sånt, jag gillar folk som bara bryter mot sånt. Och det är så bekvämt att bara upprepa någonting som man har hört någonstans. Typ att Metallica var argast på första plattan eller någonting. Att det bara blir mesigare och mesigare och allting och sådär. Men jag gillar folk som såhär, ifrågasätter normer liksom. Och det var det han störde sig på med Reagan. Så när det kom in två snubbar och skulle intervjua honom och drog igång massa såhär, anti-Reagan-grejer typ i början av 80-talet då, så började han ifrågasätta så här, vadå Reagan, jag tyckte att man dömde någon alldeles för hårt, att det finns en person bakom Reagan som har massa, precis som alla människor har många goda sidor och en del dåliga sidor, men att det är ofta i media och när folk skapar sin uppfattning om folk så blir det väldigt ensidigt. Man utmålar folk som liksom... Men det finns väl en trygghet i det där? Ja, men jag tycker inte om den tryggheten. För att det är samma trygghet som får folk att bli nazister, du vet. Och tycka att det är okej att hata judar, du vet, under andra världskriget. Det är också en form av trygghet. Och jag avskyr sån trygghet där folk tar saker för givet. Och jag är... Liksom, man slutar ju också kunna överraska som människa. Man slutar använda sin hjärna och sin känsla. Man bara går på säkra spår. Det är de där människorna som stod bakom den som mobbades, du vet. Och fyllde i ledaren. Mm. De där människorna, de vill man ju gå fram till och... Du, vad var det du sa? Mm. Inte du, du. Ja, sen ska man ju nita ledaren också såklart. Oskar, Kalle, Fem, det är några grabbar jag känner. Hur känner du? Det var en rolig formulering. Är det så du känner nu, Keep on Rocking in the Free World? Det låter väldigt livsbejakande på ett härligt sätt. Ja, jag känner väl rätt mycket så. Ja.
Keep on rocking. Så har jag ju känt sen 6-årsåldern när jag hörde Elvis första gången. Så det är ingen skillnad där. Jag har känt Keep on rocking hela tiden. Vad ska din skiva heta när den kommer? Det kommer aldrig vara över för mig. Den heter samma sak som singeln. Ja. Och det är väl ungefär samma sak som Keep on Rocking in the Free World. Ja, det kan man väl säga. Ja, det är det. Hur Filip, vi jobbar med i någon film, förlåt att jag avbröt det, när Soundtrack of Our Lives avtackades, så skulle vi säga vad vi önskar är att Soundtrack-killarna lycka till i någon sån här, du vet, de skickar, man fick filma sin telefon och skicka in. Då sa du att du trodde att Ebbot skulle bli en människa som det skulle vara över för. Jag vill att det ska vara det, så att han ska sitta. Men det kommer det inte att bli, så klart. Nej, men jag menade inte det här, nu tagit ut sitt sammanhang här, så var det väl det jag menade. Jag vet inte ens vad jag menar. Man vill ha sin rockdramaturgi. Ja, det är det. Du vet att ska låsa in sig själv i ett hus på, i... Ja, men det jag snackar om, det är en av mina favoritbilder någonsin, och det är rockfotografi, men ändå inte rockfotografi. Det är en bild på Syd Barrett när han cyklar omkring i sin lilla stad i England. Han har flyttat hem till sina föräldrar igen. Ja. Och liksom gitarristen i Pink Floyd som spårade ur, någonstans ute för honom. Ja, jag fattar direkt vad du menar. Det är en så ödesmättad bild, men jag tycker ändå att den är så jävla vacker. Han är inte rockstjärna längre. Jag tror han har sneakers på sig. Man ser, trots att det är en stillbild, ser man att han cyklar långsamt. Ja, det. Och den bilden tog mig med... storm. Ja, men det förstår jag faktiskt. Det är grymt. Jag tror det var det du menade. Det var kärleksfullt helt enkelt. Ja, gud, ja, det är inte så. Nej, men jag det där man... Du vill se Ebbot cykla långsamt. Nej, men det finns någonting, någonting så jävla intressant i det där. Det går inte att sätta fingrarna på. Det finns den här, om man nu ska fortsätta rekommendera grejer, men den här med The Devil and Daniel Johnston heter den, var en dokumentär om han, ja, vad fan han nu är. Folkrockare någonstans. Ja, just det, han, ja. Som är ju lite, har gått upp och ner i humöret, kan man väl säga, bipolär. Han som hoppade upp i ett plan, åkte plan med sin farsa, något litet plan, och stängde av motorn och kastade nycklarna på backen. Oh shit, gjorde han det? Ja. Pappan fick landa, och sen när de landade då i något träd, så hoppade Daniel Johnston ur och stod och hoppade och skrek av glädje för att det hade gått bra alltihopa. Och pappan satt och grät på en stubbe för att det var så otroligt. Men den dokumentären kan jag rekommendera till alla. Den är otrolig alltså. Men den är helt otrolig verkligen. Finns den på, vad får man ta upp? Överallt finns den. Den finns på DVD, den finns på olika iTunes, mät. iTunes, herregud. The Devil and Daniel Johnston. Men en annan hand, det är en sån film man bara vill gråta sig igenom. Det är en slags Syd Barrett öde. Han bor ju också hemma hos sina föräldrar med så mycket talang, men ja, jag vet inte hur vi hamnar där. Men bilden på Syd Barrett på något sätt, den måste jag komma över. Ja, men det förstår jag. Jag fattar vad du menar. Är du nöjd med skivan? Ja, det är jag. Väldigt nöjd. Jag är väldigt nöjd. Man vill inte sälja in den på det sättet. Men processen, om man kan prata någonting om processen. Du när släppte skivan? Det är typ 2,5 år sedan. Ja, precis. Hur länge vilar du efter det? Okej, nu har jag turnerat den här skivan färdigt. Tar du 3 månader när du inte gör någonting? Eller? Nej, jag vet inte, lite olika. Men jag tror jag... det var väl någon månad där som man liksom gjorde något annat. Bara kolla på filmer och sådär. Mm. Och sen sätter det igång bara. Men skrev sig låtarna ganska snabbt sen? Till den här plattan? Ja, det gjorde de. Ja, verkligen. De senaste skivorna från För sent för Edelweiss har gått väldigt fort att göra. De innan var ren... Det var bara skitjobbigt. Alla tre, de som var innan. Men För sent för Edelweiss, där efter min Brasilienresa där, så då har det bara flödat på något sätt. Hur skriver du? Sitter du hemma och skriver? Eller? Jag minns faktiskt inte. Jag har ingen aning. Men det är ingen sådär man sitter ju... Jag vet inte, det bara sätter ihop sig. Men memorerar du grejer och sjunger in på iPhone och sådär? Jag har ju den här. Jag har ju ingen musikutrustning, eller jag hyr inget så här liten plats, skrivarställe, utan jag sitter ju i sängen med gitarren och kör bara och testar, och så antingen så spelar jag in här på den här grejen, och alltså telefonen då. Du, har du massa skisser där i? Ja, kan du spela upp 5 sekunder? Ja, alltså, okej, jag får se om jag har någonting. Det här är så pinsamt alltså. Det är bara där. Idé till slinga på andra versen. Ja, men, idé om... till sex. Eller till idé till... Nu börjar jag verkligen Tourette sätta in här alltså. Ja. Idé till liksom Nu blir jag så stressad här nu, så att nu blir jag... Titta om du hittar någonting. Ja, jag ska sätta på första. Jag slänger mig ut här nu. Håll det nära micken nu. 58 sekunder, shit man. Ah,
Ja, nej, det här är ju för fan den förra plattan. Nej, det här är när jag spelar med Mattias Hellberg. Vi kollar om det finns något annat. Jag satte bara på första. Jag visste inte vad det var. Snog inte det här. Jag, det här är slutet på någon låt. Är du som spelar? Nej, det är jag och Hellberg. Det här var ju grymt. Det låter svinbra. Ja, det är det. Det är bara att lägga rappen där. Samla det där svenska hiphop kollektivet. Har du lösenkod på telefonen då? Du har lösenkod på, om du ska tappa den så kommer man inte in i den. Nej, nej, det har jag inte. Skulle jag tappa den så... Du måste, ska vara lösenord. Då är det bara att lägga ut. Ska vi se? Men så har det varit förut i det som... Jag kan låta nya plattan. Ingen aning vad det här är faktiskt. Få höra lite då. Ja, det är det. Ja, det är världspremiär för en. Jag vet inte vilken låt det är, men det är en av de nya i alla fall. Ja, härligt. Ja. Det är så det går till. Ja, nu kommer jag på vilken då. Ja. Vad kan du säga titeln då? Du kan gå din egen väg heter den. Världspremiär här, 10 sekunder av en skiss. Ja. Men det där det känns som fan vad bra det måste vara att kunna bara. Men så har det alltid varit, Filip. Ja, jag vet, men det är ju men det har väl blivit lättare att spela in. Det har blivit lite bandspelare med recordgrejer. Ja, folk ringde folk hem. Jag tror Per Gessler till sin egen telefonsvarare och läste in riff och idéer sådär. Kommer det till, det är en klassiker. Men vaknar du upp på nätterna och sånt där och har fan, det här måste jag skriva ner eller det här. Ja, det där är ju verkligen en klyscha. Men det händer faktiskt att man precis innan jag ska somna så kommer det ofta väldigt många idéer. Och då måste du ibland gå upp då. Ja, då måste jag göra det. Så länge jag vill hålla på med det här. Vad säger man till sin fru då? Jag har lite jag går inte upp utan jag bara tar den här och börjar mumla in mina liksom patetiska idéer. Idéer till tredje versen, en sångtext. Och så liksom men jag tänker att så länge jag håller på med det här så måste jag anstränga mig den där just när de här idéerna kommer. Jag kan tänka mig att du är rätt dem. Nej, det måste vara oerhört frustrerande, för det har väl hänt någon gång också att shit, jag har tappat det var så jävla bra. Ja, ibland tänker jag faktiskt så att den dagen som jag säger bara jag sover, jag orkar inte, då kommer det gå åt helvete. Mm. Ja, faktiskt, det är lite... Är klassiken att Keith Richards vaknade och Satisfaction föddes? Enligt myten då, som Håkan har läst med 20 böcker förstås, det är att han vaknar i Clearwater i Florida. Hör och så spelar han den på sin gitarr. Somnar och stänger inte av bandet, utan man hör hans snarkningar väl, resten av bandet då. Så går så det här rullbandet och den här. Det är ungefär så vi alla känner efter den låten. Snarkningarna. Ja, precis. Men, det är inget mästerverk så direkt. Givetvis. Nej, men då när den kom då, det här intro, ska vi börja lyssna på introt då, hur det lät för den yngre generationen. Ja, för den yngre generationen. När det kom då lät ju ingenting riktigt så ändå. Nej, precis. Ja, det är bra. Undrar om Joey Tempest också vaknade och hörde. Den där kommer jag ihåg när jag var på Europe 86 två gånger på Skandinavium, och jag kommer ihåg när jag hörde låten första gången hur det vilken jävla grej det var. Alltså vilken upplevelse. Har du någon gång lekt med tanken, det måste du ha fått föra för dem, att göra en engelsk skiva? Nej, det har jag inte. Men i en annan konstellation med ett band eller sådär? Nej. Jag kan inte prata engelska. Knappt. Men du har ju sjungit i en Fairy Tale of New York med det. Ja, precis. Nej, men man kan ju lära sig rocktexter så här utantill, men... Det är som att sjunga sig musikvärldens Felix Herngren. Felix som vi känner väl. Han hatar engelska, tror jag. Det är vidrigt. Du gillar inte att prata engelska? Nej, jag tycker det är väldigt svårt. Men du, apropå, det är svårt, jag fattar. Du kanske inte gillar att prata om sådana saker. Men finns det någon låt, kan du säga vilken du tycker är den bästa låten du har gjort? Jag? Ja. Nej, det går inte. Nej. Vilken kan du tycka någon som är dålig då? Finns det någon du inte gillar? Jag önskar att jag kunde... Jag gjorde 4 låtar nu som inte kom med på skivan. De håller väl inte riktigt måttet, tycker jag. Men de är inte med på plattorna. Nej, jag tycker det alltid det är bra. Är det magkänslan som styr den, är det bra? Du snackar till om musik och känsla. Och det är mycket magkänsla. Man bollar mellan magen och huvudet rätt mycket. Framförallt när det är mix. Alltså när man gör låten, då är det ju bara mage hela tiden och spelar in det.
Men när det ska mixas, då börjar man ju koppla in hjärnan. Mixa är att man ställer in ljudvolym på gitarrer, och den gitarren ska vara mer liksom, ha ett sånt här ljud, medans det ska komma därifrån. Det där ljudet ska komma därifrån, och det ska vara lite mer basigt. Och det där, då måste man använda hjärnan. Men för att veta att man är rätt kommit fram, att man har hittat fram, det vet man bara via magen. Förstår ni? Ja. Så att man kan inte tänka sig fram till att ja, nu är mixen klar. Nu låter det grymt, utan man känner det i magen. Du, en sak som du har sjungit om, och jag vet inte om du kanske har nämnt i någon intervju också, men när du höll på med din absolut första skiva, och jag antar att man är ganska så skör då, ska jag verkligen få det här utrymmet? Ska jag Gud, få göra det här? Och då sägs det att du ska ha stått i studion och precis börjat spela in, och sen hör du av någon anledning du hörde att någon, de satt och pratade om dig i kontrollrummet. Ja, det här är lite, det är lite jobbigt, för att jag kan ha, jag vet inte om jag har gjort om det här minnet i huvudet, att jag har målat, att jag skapat den här situationen. Det är så 13-14 år sedan. Att jag försöker liksom konstruera en hämndsituation här, som jag upplevde det. Jag ska inte nämna några namn, för det är det som sårar. Men jag upplevde det. Det här är en upplevelse bara. Att jag sitter i kontrollrummet, alltså i fikarummet, och där fanns det en högtalare som man kunde lyssna på vad som hände i kontrollrummet. Och i högtalaren, då kom jag lite för tidigt och hörde då vad de satt och pratade om mina låtar och sådär. Och det var väl det, jag kände inte att det här kommer aldrig bli något. Nej, det där, nu vet jag inte om det är där, som du säger nu, om det är mitt eget psyke som har skapat de här rösterna genom den här högtalaren. Men jag upplevde att det var sådana saker som sades. Och jag kan ha hört det, eller inte, jag vet inte. Om du hörde det. Men det här var ju, ja. Då måste ju det varit jobbigt. Det var väldigt obehagligt, var det. Och jag tänkte ju direkt att det var det plus en lite andra grejer. Jag förstod att ingen trodde på det och så. Liksom. Och då, man hörde så att från folken det så att det var skit och så. Och så här, liksom, någon sa att jag försökte låta som, att det lät som en C-Niko. På Atombomb, och låten Atombomb. C-Niko, vad är det? Niko, du vet, från Velvet Underground. Jaha, att det låter som och det är för mycket ord i någon låt och sådär, du vet. Var det sårbar då? Gud ja, shit man. Jag kommer inte ihåg det här, men morsan sa att jag hade sagt igen att jag vill inte släppa det här, eller jag vill bara, kan man fixa så man drar in det på något sätt, så det är för sent. Det är för sent att yra det så här. Det tyckte att liksom, det var inte värt det längre. Jag ville ju vara med i ett band, och jag var ju det, basist i Bror Daniel. Men det är så självutlämnande när man plötsligt gör något ja, själv. Ja, verkligen, också. Verkligen. Ah. Och alltså den här känslan byttes ju ut mot slags så här enormt rus dagen då recensionerna kom. Så då bytte man bara sida direkt. Nu ska jag göra det här jämt. Ja, jag vill inte vara med i det. Jag vill inte vara med i någon band. Jo, men faktum är att jag ville ju verkligen vara med i ett band, så att jag tänkte ju inte fortsätta med min egen grej alls, utan jag ville ju bara göra den där skivan, och det sa jag till Henrik i Bror Daniel och alla de andra i Bror Daniel. Jag fick till och med några av att inte sluta i bandet, tjatade på som ville sluta och var så här, vi måste repa och så. Men sen gick det till slut inte. Det blev för konstigt bara. Kan du sakna, vilket Henrik påpekade då. Men det var inte jag som påpekade det, utan det var Henrik som fick liksom säga så här att du Håkan, vi får nog call it a day här. Du fick sparken? Ja, faktiskt. Så att jag hoppade inte av, och det är jag glad över, för jag är en väldigt lojal, trogen person in i det sista. Och för mig är det viktigt att visa det, liksom, att jag är med er. Jag prioriterar er hela tiden. Och det gjorde jag faktiskt hela vägen. Men det var helt rätt beslut av Henrik. Men jag vill inte vara någon som schappar när det går bra för mig. Det är inte min. Jag är inte sån. Har du kontakt med Henrik Bergen idag? Ja, ibland ses vi sådär på partyn liksom, på krogen. Men inte sådär
mer än det. Men det är väldigt roligt varje gång att träffa henne. Han känns som en person som folk aldrig kommer ge upp hoppet om. Alltså att man väntar alltid, det kommer komma någonting från honom. Verkligen. Det finns en ny låt på YouTube som han har gjort som är fantastiskt bra. Vad heter det? Jag vet inte, jag har bara sett klipp enormt. Man söker på Henrik Berggren, sitter man som också. Ja, det tror jag. Vi snackade om tidigare. Också en sorts pionjär Henrik, när han kommer och vänder på något sätt upp och ner på saker och ting. Ja. Också hur det kunde låta. Han tog ju också massa jävla risker i början. Verkligen, och en av anledningarna till att jag håller på med det här, får hålla på med detta, det är för att jag har varit med i Bror Daniel och spelat. Jag har honom delvis att tacka för att, och även Theodor Jensen. För det var också och Daniel Gilbert allihop, allt utgår ju från BD. Så att liksom det måste vara en väldigt, det var väl högt i tak där, känns, även om det var Henrik på något sätt hans band, men det fanns ju just den där känslan av att så här kan det också låta. Det är där det skapas något riktigt unikt, kan jag tänka mig. Ja, Henrik var ju verkligen chefsideolog på många sätt. Han var verkligen ledaren så i bandet. Kan du någon gång sakna att vara med i ett band? Nej, det gör jag inte. Jag saknar inte det. Det här är så mycket bättre på alla sätt. Det handlar mycket om kontrollen naturligtvis, att ni, det är färre viljor ändå att det... Ja, men det är också det är så mycket smidigare. Ett band känns svårmanövrerat på något sätt. Du vet, om man många vill utveckla sin grej hela tiden, så måste man använda samma snubbar hela tiden som, och ofta tappar de intresse, du vill inte vara med efter ett tag, då ska man ändå fortsätta tjata på dem. Och det är så himla trögt bara. Det här är att liksom spela en skiva. Jag byter ju ut musiker för varje gång. Just för att jag... För det gör. Ja, för att man hör något annat i huvudet liksom. Man vill göra något annat. Och då kan man byta ut. Då kan man ge sig ut och leta upp de ljuden. Och sen så får jag ju min bandkänsla av när vi spelar live. Och då är det ju ungefär samma... I princip exakt samma personer som jag har kört med hela tiden. Fyra av dem är det. Oskar, Labbe, Finn och Stefan. Det är ju samma figurer som varit med från början. Du har sjungit ganska mycket om ditt, nu hoppar jag, bytte jag spår bara, men om ditt 90-tal och sådär, när du var vilsen och sådär, så parkbänken aldrig långt borta och sådär. Var du illa däran någon gång? Att du levde för hårt? Jag vet inte, nej, jag tror inte det egentligen. Det var sådär, man var ju rätt sleten hela tiden liksom. Det var ju bara... Nej, jag var inte orolig för någonting, men jag svällde ju upp rätt mycket liksom. Vintjock? Ja, drinktjock. Jag gillar ju drinkar, vet du, Hawaii-drinkar. Det gör jag ju fortfarande. Det är nästan det enda jag dricker när jag är ute. Hawaii med paraplyer och grejer. Jag älskar ju färgerna, vet du. Tycker det är så himla festligt. Oskar, Kalle, Sven, det är några grabbar jag känner. Vad tyckte du? Du var ju och såg Swedish House Mafia i Friends Arena. Precis, Swedish House Mafia. Gillar du det? Vad tyckte du om att vara på en sån grej? Nej, men det var ju skitkul att se vad det var för spektakel, alltså. Det var ju grymt. Alltså musiken, vet jag, det låter ju som typ Park Lane 1992. Ja. Var ni på Park Lane? Aldrig. Jag blev utslängd därifrån flera gånger. Men... Det var på något annat Park Lane i någon annan stad. Ja. Men de finns ju överallt. Nej, men du vet, det var ju som... Så här, det är ingen skillnad egentligen. Rave lät ju så 92. Mm. Men så här, man har ju några grymma rave-minnen faktiskt. Mm. Det, helt klart. Ja, men det var ju ingen det, skillnad. Men det är ju... Det jag gillar med den där, det är den där maskinen som sätts igång. Du vet... Ja, så läggs det av. Hoppa gammal style. Och så sjunger alla något annat där. Alla sjunger inte gamba style. Men det är bra dramaturgi i musiken. Ja, exakt. Jag älskar den där uppviglingskänslan. Man förstår hur man ska bete sig. Nu är det igång och så kommer ljuset. Och så är det drinkar överallt. Ja. Och det är jävligt roligt. Röda drinkar. Ja, men jag och Fredrik var i New York och såg Swedish House Mafia för något år sedan. Och då minns jag att du förlorade dig själv i just det där. Ja, men visst är det coolt. Ja, vi kom och du hade ju 7-8 drinkar i kroppen. Ja, men det var perfekt. Och vi borde, du vet, det var 4 på natten första kvällen. Man borde ju ha sovit för ett dygn sen. Man var helt jättelägen. Men det var bara att man bara, jävla, jag förstår, jag ska bete mig. Men du, det där försökte jag göra på, det så jag säger, det med samband. Mm. Mississippi kan vänta, lyssna på den. Mm. I mitten av den, jag ville att det skulle gå på ett bit. Och sen skulle jag göra sån...
Och så skulle det börja. Men vi lägger in det några sekunder. Jag gör vi lägger det. In några sekunder av det nu. Det försöker du ge dig på det. Ja, precis det. Du före Swedish House Mafia där. Ja, precis. Men efter några andra. Hur likt det är. Nej, men det är ju så här, det är en gammal musikstil där. Det har ju funnits länge. Det där fick jag från där check it out man, funk soul brother, check it out. Du vet, det finns en motor, de hugger av musiken där i den låten och så är det en motor som går på. Och så börjar musiken i samma tonart som den hamnar på, fast i halvtempo. Kommer ni ihåg det, den låten? Ja, den låten kör bra. Lite från den låten också. Ja, bra. Nu fan, du skulle ha en podcast. Ja, men det förstår. Så det hämtade du inspiration ifrån. Ja, det tog jag till Mississippi kan vänta då, den där grejen. Och det är ungefär det är house, det är samband. Jag tänkte bara att det skulle vara så här organisk house hela tiden. Jag antar att musik är komponenter, att man lånar influenser från alla möjliga håll och den kan innehålla element av alla möjliga stilar. Man skulle kunna tänka dig typ en dansplatta, tror jag. En renodlad sånt, alltså. Ja, jag älskar ju dansmusik, men jag kan ju inte det där elektroniska, det är jag inte så intresserad av heller. Jag gillar ju organiska grejer. Alltså man hör händerna liksom slår mot trumskinnet så att det är dynamik i ljuden och att det är en människa som gör det. Det är en väldigt elektronisk tid vi lever i. Alla är liksom, de är som robotar, lite zombie, de styrs liksom av, allting är elektronifierat. Och inte bara i musiken. Nej, allting är, och människan är alltid datoriserat, allt styrs av datorer och minimal mänsklig insats, knapptryckning här, knapptryckning där. Och jag gillar människan i det. Jag gillar det liksom organiska, tårar och blod och kött och liksom dynamik och känslor. Jag gillar inte när en maskin ersätter känslor. Och det är men är det därför du också, du twittrar inte, du håller inte på med. Nej, men det är bara okunskap, jag kan ju inte de där grejerna. Du skulle vilja egentligen det. Nej, jag orkar inte hålla på med sådana grejer. Men du är den sista människan, Håkan. Men det är coola, nej men det grymma är, om man vill göra någonting mekaniskt, så då tycker jag, då försöker jag låta en människa spela mekaniskt istället. Där. Jag vet inte om det blir så jävla mycket bättre. Oskar, Kalle, Sven, det är några grabbar jag känner. Vad lyssnar du på vägen hit? På musik, exempelvis? Ja, vi kan väl kolla. Jag har ju precis fått Spotify nu här. Dinosaurien här. Senaste spelade låten här. Hur fan kollar man? Hur ser man det? Jag tror inte det finns senast spelade i Spotify. Jag tror inte du gör det. Är det sant? Jag blev så himla besviken när jag fick höra mitt skivbolag sa att man får se texterna samtidigt rulla upp. Jaha. Jag hade möte med dem för några månader sedan. Jag hade inte Spotify då. Och så bara, okej, men då kan vi släppa den på Spotify då. För jag vill verkligen att folk ska kunna få hela upplevelsen. Ja, förra skivan kände jag så. Innan så brydde jag mig inte det minsta. Nej. Men förra och den här känner jag så. Nästa vet jag inte vad det blir. Det kanske. Men här tycker jag ändå att man ska ha bilden. Man får gärna titta på texterna bredvid. Jag har inget emot det. Men här, det är inga texter som rullar här. Nej. Hur får man igång den här nu då? Ska jag kolla? Playlist. Ja, där har du ju grejer. Search. Diggiloo Diggiley, senaste spelat. Okej, okay, där fick ni det. Är det det? Jag gillar det. Det är ju en bra låt. Jag visste det. Den är underbar. Men mår bra och härligt av den. Du har gått omkring i den här gnistriga. Jag går i mina gyllene skor. Ja. Det är så det känns. Är det någon slags metafor för ditt liv, kanske? Jag tycker bara om låten. Jag ville bara höra den. Det är solsken och det är Diggiloo Diggiley. Det är ju Göteborg en måndag i mars. Det blir inte mer bättre Diggiloo Diggiley-väder än så här, nej. Jag tycker. Jag inbillar mig att det är en bra slutpunkt för den här intervjun. Att vi visualiserar allihopa. Håkan Hellström på gatan i Göteborg. Gnistrig vårdag. Slår in orden Diggiloo och Diggiley i Spotify. Kan vi inte spela den nu? Ja, vi gör så. Först lirar vi lite Diggiloo Diggiley här. Sen ska vi sluta med din singel. Ja, men vi kör lite Diggiloo Diggiley först. Riksdagen och dunder. Magiska under. Let's
bröderna här är alltså. Blixtar och dunder, magiska under. En dag. Plötsligt en dag har det hänt. Åh, vilken tur, du är min lyckofigur. Det är Prozac-musik. Ja, det är det. Men vi ska avsluta med något som kanske också är Prozac-musik, givetvis. Vill du säga någonting om din nya singel? Den är premiär idag. Nej, jag vill inte säga någonting. Kör den bara. Folk får tycka själva. Folk får tycka vad fan de vill. Ja, men du, faktiskt. Har jävligt bra. Nu, lycka till med allting. Och i sommar så dunkar du ut på vägarna. Ja, det ska bli roligt. Tack ska ni ha, pojkar. Tack själv.